Ja, det får du med. Centrum. Jag är i centrum. Inget knussel. Nej, bra. Ni är duktiga killar på STV tycker jag. Jaha, tack. Göran Persson, du är nyss hemkommen från USA. Du var där över helgen och talade med George W. Bush. Nu verkar det som USAs förslag om att få bomba inte bara Afghanistan utan även stora delar av Afrika, Asien och hela Europa, därmed Sverige faktiskt, går igenom. Detta innebär att du som statsminister alltså går med på bombningar av eget territorium. Hur gick det till? Varför gick du med på det här? Det är så här, Peter. Du har inte all fakta. Med de amerikanska bomberna så kommer det matpaket. Det är alltså för matpaketens skull som Sverige går med på bombningarna, stämmer det? Ja, det stämmer. Är inte det lite upprörande? Hur kan du motivera ett sånt beslut? Nej, det är så här att jag har pratat med Georg. Och i de svenska matpaketen så kommer det endast att ingå svensk husmanskost. Sill, lax och potatis, knäckebröd. Ja, det låter ju verkligen betryggande. Det har ju talats vidare om Bo Lundgrens försvinnande. Han har varit borta sedan i onsdags. Elaka rykten säger att du, Göran Persson, har med hans försvinnande att göra. Och ännu elakare rykten säger att du har ätit upp Bo Lundgren. Stämmer det? Har du ätit upp Bo Lundgren? Det här är en fadäs. Men förvisso, det är sant. Du har alltså ätit upp Bo Lundgren? Ja. Hur gick det till? Det var så här. Vi satt i riksdagen, Bosse och jag. Och jag hade inte ätit någon lunch eller mellanmål. Så jag var hungrig utöver det normala. Och hade tittat på Bo och tyckte han såg läcker ut. Och bestämde mig för att äta upp honom. Så då gjorde du det? Ja, det gjorde jag. Hur smakade han? Som gammeldags mjölk ungefär. Med skinn, du vet. Jaha. Ja, men inte det lite upprörande? Det måste väl ändå finnas utrymme för andra partier. Socialdemokraterna är visserligen störst just nu, men andra partier och åsikter måste väl få förekomma. Är du en hänsynslös människa, Göran Persson? Ja. Nej, det är jag inte. Jag är snarare en person som lyssnar på folk. Jag är en gastronom, en finsmakare, en gourmand. Jaha, tack för det. Ja, tack. Thank you.